Jag ville visa på det i den här boken, att barnen, att de ska känna att världen kommer att bli bättre när de växer upp. Det har jag glömt många gånger. Tack så mycket. Ja, välkommen till Heja Framtiden. Jag sitter här med Måns Jonasson. Välkommen. Tack så mycket. Vi är mitt i ditt myllrande release party. Ja. På Go to 10. Ja. Vet du, Go to 10 eller Go to 10? Go to 10 brukar vi säga. Okej. Okay. Du jobbar här? Ja, jag jobbar här. Vilken roll? Jag är digital strateg här på Internetstiftelsen som driver Go to 10. Så att jag har varit med och tagit fram det här konceptet och framförallt mycket kring inredningen som är lite futuristisk här också. Så det ska kännas lite coolt när man sitter och jobbar. Ja, just det. Ja. Och nu sitter vi mitt i lokalen i ett poddbås. Ja, vi har ju ett poddbås här som man får låna helt gratis om man vill komma hit och podda. Perfekt. Mm. Men det är inte därför vi är här. Eller vi är här för att podda. Men du har släppt en bok som heter Framtidsboken. Jag har skrivit en bok som heter Framtidsboken. En barnbok som förlaget tycker är från 6 till 9 och jag tycker är kanske från 6 till 12 eller något sånt där. En bok för barn. Ja, det är väl så att man måste kategorisera väldigt snävt i barnboks... Så är det. De vill absolut lägga den i något fack och då valde de 69. Just det. Mm. Kan du berätta lite kort hur idén kom fram? Du sa att det började med en halvfärdig robotbok som aldrig blev något. Mm. Jag har alltid varit fascinerad av framtiden och när jag var liten så hade jag några såna här av de 70-tals, 60-tals, 70-tals böckerna som fanns om rymden och livet i framtiden och år 2000. Och även gillar mycket science fiction och fascinerad av robotar. Så jag pitchade idén om att skriva en bok om alla robotar som finns. Jag tänkte mig ungefär som en faktabok som handlar om båtar eller bilar eller så med fina illustrationer, så borde det kunna finnas en om alla robotar som finns i våra hem. Gräsklipparrobotar och dammsugarrobotar och även sådana saker som diskmaskiner och tvättmaskiner som jag hävdar är robotar också. Så jag skrev en hel bok om det och sen så upptäckte jag att någon redan hade gjort det när jag var klar. Så då var det bara att tänka om och då blev det helt enkelt en bok om framtiden. Det finns ju mycket robotar med i boken ändå, men nu handlar det om allt möjligt som kan hända under våra barns livstid. Så målåret i boken är 2070, så 50 år framåt. Väldigt härligt illustrerad av Emily Ryan. Ja, hon har gjort ett fantastiskt jobb. Den är jättefin. Vad har varit roligast då att ta fram? Jag tror att nästan att det roligaste var, jag gör ju enormt mycket omvärldsbevakning, har alltid gjort, och är både i jobbet och privat och hänger med väldigt mycket och gillar verkligen att läsa på om ny teknik och nya spännande uppfinningar och vad som kommer. Och jag tror det roligaste har varit att verkligen så fördjupa mig i vissa områden, som till exempel, jag har ju hört att det här med insektsmat, att det har varit på gång, det känns som att det har varit på gång i många, många år, att man ska kunna äta nedmalda insekter och få sitt protein därifrån. Men om man börjar titta på hur det ser ut, så ja, det finns produkter, men det finns ganska många problem med att komma i mål med det, och vill vi människor äta insekter och sådär. Så att det har varit, just den typen av frågeställningar har varit väldigt roliga att liksom grotta ner sig i på allvar istället för att bara läsa någonting då och då. Och du har också pratat med dina barns klass. Mm, jag var i 2 fjärdeklasser när mina barn gick i fjärde klass för att prata med deras, med 60 barn helt enkelt i den åldern. Och vad trodde de om framtiden och vad undrade de över framförallt? Fick ganska mycket idéer om vad de ville se för någonting i en bok den vägen. Okej. Okay. Och så fick jag också se att många barn i den åldern gick och bar på någon slags ångest, en klimatångest, som jag tyckte var jobbig att höra om, att de var oroliga för att det inte skulle finnas någon framtid, att världen skulle gå under innan de blev stora. Så då bestämde jag mig också för att min bok skulle vara väldigt positiv, att den visserligen ska ta upp de problem som finns, men att den ska trycka starkt på att det finns tekniska lösningar och att vi människor är ganska bra på att lösa problem i takt med att de dyker upp. Tyvärr är vi inte jättebra på att lösa problem i god tid, men för det mesta så brukar vi lösa problem som dyker upp. Och jag ville visa på det i den här boken, att barnen, att de ska känna att världen kommer att bli bättre när de växer upp. Mm. Det låter precis som mitt mission med podden också. Mm. Men vad tror du att det kommer ifrån att så många unga, för jag har också hört det här att 11-12-åringar går runt och tror att världen är på väg åt helvete. Liksom. Men jag tror att de får, det är den bilden som målas upp i media mycket. De har Greta som har gjort ett enormt intryck på barn. De har skolstrejkat och de har lyssnat på henne som säger att världen kommer att gå under om vi inte gör någonting. De ser nyheter, de läser media och
barn är ju kloka på så sätt att de bryr sig ju på riktigt om de här frågorna och är oroliga på riktigt. Det där kommer jag ihåg från när jag själv var liten. Då var det kärnvapenkriget man var rädd för. Och då tyckte man ju verkligen att det var läskigt på riktigt. Därför förstod man inte heller när man var liten. Varför gör vi inte bara någonting? Så jag tycker, vill absolut inte bagatellisera barnens oro. Men jag vill liksom visa på att när jag var så där rädd för kärnvapenkriget, det blev ju en framtid ändå. Och lika starkt tror jag att det kommer att bli en framtid för de här barnen också. Det gäller ju att liksom spotta i nävarna lite och säga att nej, men det här fixar vi tillsammans. Och det är den andan jag vill att man ska ta med sig istället för att bara grotta ner sig. För att det är jobbigt att tänka sig att det går runt en massa 10-12 gånger och faktiskt inte tror på framtiden. Det vill inte jag. Nej, det låter hemskt. Mm. Vad har varit svårast då? Svårast har nog varit att både att avgränsa sig, det finns så enormt mycket man skulle kunna ta med i en sån här bok, men också att hitta en fin balans mellan fantasi och realism. Jag skulle ju kunna gjort en bok som var helt fantasibaserad och som bara var riktigt out there och hittade på allting, men jag ville någonstans att det skulle vara någorlunda trovärdigt och sannolikt. Jag ville att barnen skulle kunna läsa och känna igen saker i boken och säga att ja, men det där har jag faktiskt hört talas om, det där vet jag är på gång på riktigt, det finns inte nu men det är faktiskt på gång. Så just att hitta en balans mellan, för det blir ingen rolig bok heller om den bara behandlar sånt som redan finns idag. Jag skrev ganska mycket om självkörande bilar till exempel, där har jag tagit bort ganska mycket därför att det vet alla barn redan om att det finns självkörande bilar, så då börjar jag istället beskriva vad kan det för dyka upp för problem om man har självkörande bilar i framtiden. Så att det var väl det som var utmaningen, att hitta en bra balans mellan roliga, knäppa framtidsspaningar och någon slags realism. Ja, precis. Och jag tänkte på hur mycket har du viktat där mellan, mellan faktiska prediktioner och din egen fantasi? Jag har försökt hålla det för 50-50. Det är ändå en bok för barn och jag vill att den ska sporra deras fantasi och att det ska vara riktigt knäppa, roliga grejer som de känner. De ska fortsätta? Ja, de ska gå igång och fantasera. Liksom. Så att jag har ju hittat på att det kanske finns supersmarta bananer som smakar choklad i framtiden och som gör dig smart när du äter dem och så vidare. Jag har ju bara tagit ur luften. Men jag vill att det skulle vara någonting som sporrar fantasin. För diskussionen om smart foods och vad vi kan göra med genmodifiering är ju högst reell. Så att ta sånt som finns i verkligheten och sen bara skruva till det lite så att de förhoppningsvis fnissar lite när de läser också. Mm. Så att, men vad gör, berätta kort vad Internetstiftelsen gör för de som inte känner till. Internetstiftelsen är en oberoende allmännyttig organisation som förvaltar den svenska toppdomänen .se. Så alla .se-domäner som finns på internet, de är i någon mån köpta av oss. Och eftersom vi är en non-profit så går hela överskottet till att förbättra internet i Sverige på olika sätt. Så vi gör statistikrapporter som vi släpper gratis. Vi driver bredbandskollen där man kan testa sitt internet gratis. Och så driver vi till exempel den här platsen där vi sitter nu i Stockholm, Go to 10, där man kan komma och jobba gratis och inspireras av föredrag och så. Hammarby. Säger man Hammarby Sjöstad? Här är Hammarby Sjöstad, ja precis. Mm. Ja. Väldigt trevligt. Här har jag varit på Stockholm Futurists också. Ja, just det. Ja. Jo, men förra året hade vi över 300 evenemang här på GOT10, så det händer saker nästan varje dag. Och det är också gratis, kan man säga. Det är också gratis, alltihopa. Det är fantastiskt. Vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Att faktiskt tänka på att titta på vad man kan göra som vad mänskligheten kan göra tillsammans. Jag är inte så mycket för individuella prestationer utan jag är mycket för att tänka vad kan vi göra ihop? För jag tror att när vi gör saker ihop och när vi tar saker som faktiskt gör stor skillnad, då gör det som störst nytta. Jag gillar folk som tänker ett steg längre, som inte bara slutar köpa plastpåsar på ICA för att de är rädda för att det är dåligt för klimatet, utan faktiskt tänker över hur det kan påverkas i hela världen istället. Det blir lätt att man tittar väldigt mycket på vad vi här i Stockholm eller vad vi här i Sverige gör, och det är ju klokt och bra för det kan man ju lätt påverka på en gång. Men jag gillar när man tänker ett steg längre och funderar på hur kan vi förändra saker globalt. Och det gäller ju allt ifrån alla utmaningar vi har, inte bara klimat utan fattigdom och automatiseringen och alla utmaningar vi står inför. Har du ramlat på några bra lästips när du har jobbat med det här? Alltså jag älskar ju tidningen Wired och jag har läst väldigt många gamla nummer av Wired på nätet nu när jag gjort research för den här boken. Och det är en fantastisk källa. Det finns jättemånga riktigt, riktigt bra artiklar från både 90-talet och 00-talet som man kan gräva upp. Så det skulle jag vilja rekommendera. För oftast så tycker jag man lär sig mer av att läsa historia än att läsa framtidsspaningar. Säger jag som just har skrivit en framtidsbok, men det är ju nutidshistoria. Mm. Mm. Vem tycker att jag ska intervjua i framtiden? Oj, vem ska du intervjua? Det vore ju kul att höra av digitaliseringsministern.
Anders Ygeman till exempel. Mm. Där kan vi snacka om framtid. Det är ett otroligt svår framtid tror jag för Sverige att hänga med i det globala racet nu när det gäller om vi pratar om jobb och digitalisering och hur vi ska stå oss. Och det vore intressant att höra hans syn på digitala framtiden. Bra, bra tips. Mm. Tack snälla Måns Jonasson för att du tog dig tid. Tack från så mycket. Egen releasefest. Tack. Gå ut och köp framtidsboken som finns på Rabén och Sjögren. Jag heter Christian von Essen. På hejaframtiden.se finns allt du behöver veta. Tack för att du lyssnade.